slott. Nummer 3. November 2013. Pengar. 30 kronor. Två, Lina Nordenström. Tre, Per Törn. Fyra, sex, Adam Westman. Fem, Beata Berggren. Sju, Kristina Kullman. Åtta, Carl Larsson. Redaktion. Beata Berggren, Martin Högström, Peter Törneby. Chateau, Lilla Aspudsvägen 6B, 12649 Hägersten. www.chateau-slott.blogspot.se. Slott är en månadstidning som kommer ut på hösten. Med lång placeringshorisont. Skrivbordslådan. Lina Nordenström. Känn vapen mynt fot. Per Törn. Sjösatt. Spatium. Det är du. Är. Om uppvisar form. Mellanhänder. Adam Westman. Den här figuren finns i poesin. Parentes. Beata Berggren. Misskännande. Underväxten.
Marmorvalven. Vallgravarna. Ändlös. Position. Minus. Tvärtom. Adam Westman. Kraften att köpa, den vi har eller inte har, är en skitdröm i jämförelse med den konception av ömhetsförmågan vi har inom oss. Täcket. Kristina Kullman. Enordsdikt för slott på temat pengar. Stockholm, oktober 2013. Stikla. Carl Larsson.